Ett stort tack till Sällskapet Strömstjärna och Maria Rutgersson. För länkar och information om dem och upphovsrättsskyddade bilder med mera, se beskrivningen nedan. God dag och välkomna ska ni vara. Lysekil har haft en jätteintressant resa genom historien. Från att vara en del av det norska ägda Bohuslän i form av ett litet oskyldigt fiskeläge på medeltiden, för att fortsättningsvis bli en vittberömd svensk kurort och kallas för västkustens pärla, till en fullgod, industriell och modern västkuststad med turism från hela Sverige och internationellt. I detta avsnitt ska vi syna dels Bohusläns, men i synnerhet Lysekils arkitektur, stadsutveckling och om staden verkligen är västkustens pärla fortfarande. Eller i alla fall en av västkustens pärlor. Häng med! Medan det en gång många likvärdiga västkustorterna fick behålla sin prägel, karaktär och utseende, var Lysekil däremot bundet i en annan riktning. För hantering och ordalag är i jämförelse annorlunda när det kommer till försiktighet i kulturmiljöer, landskap och arkitektur i Lysekil. Staden har dock dels blivit industrialiserad och vidare arkitektoniskt hårt drabbad av modernismen och kanske mer dess undergenre, funktionalismen, alltså funkis, under 1900-talets senare hälft. Och något man ofta hör när man talar om Lysekil är ju benämningen västkustens pärla. Men tycker vi fortfarande att den är det? Låt oss undersöka. Både på Västsverige och på Lysekils kommuns hemsida, hur mycket du än klickar runt, kommer det enda du ser vara traditionell bohuslänsk arkitektur och vackra naturbilder. Lysekils kyrka, Gamlestan, Kurmans villor, societetshuset, utsikter över berg och dalar och vattnet och havet och så vidare. Men inte en glimt av modernism eller funkis någonstans. Är det inte märkligt, men samtidigt också så uppenbart vad vi egentligen tycker om funkis? Eftersom vi gör allt för att dölja den när vi kan. Så varför är det just funkis som det byggs allra mest av och som alltjämt förespråkas av dagens arkitekter i så fall? Kan det vara så kanske att vi har fått nog rent av och skäms över funkisen idag? Att vi har insett att den gav inte något mervärde, särskilt inte i kulturmiljöer som Lysekil? Men eftersom det saknas demokrati inom arkitekturen så byggs endast just det som arkitekterna själva vill bygga, alltså funkis. Så är Lysekil trots detta fortfarande västkustens pärla? Nu är ju inte Google allvetande, men en sökning på just det ger många olika bud. Kolla in det här. Vi fortsätter med att syna hur Lysekils kommun, Västsverige och andra aktörer marknadsför Lysekils ansikte utåt. Visserligen är dessa vyer ingen lögn och det finns mer till godo här i Lysekil.
Men man undanhåller som sagt den sanning som är att det finns minst lika mycket funkis och modernism. Så här står det på Lysekils gamla stadshotells hemsida. Välkommen till Lysekil och ett av Västsveriges äldsta hotell. Grand Hotel Lysekil ligger i en magnifikt vacker byggnad i schweizerstil mitt på torget i Lysekil och har varit hotell ända sedan huset uppfördes 1878. Än en gång åkallar man här kulturhistoria, tradition och vacker arkitektur. Med all rätt, men hade det varit lika lockande att ta med bebyggelsen runt omkring hotellet i bilderna tro? Se här, självklart tar man bilderna i en vinkel för att undvika dem. Även detta, med all rätt, i ett marknadsföringssyfte. Men varför? Varför skäms vi för modernismen så mycket? Det är dock inget unikt för Lysekil. I stort sett marknadsför Sverige nästan alla kommuner, städer och områden på exakt samma sätt. Med just kulturhistoria, traditionell arkitektur, vackra naturvyer som sitt ansikte utåt. Jag var själv här i Lysekil i somras på lite av en spontan avstickare på en västkustsemester. Så vad säger som att vi tar en promenad från Kungsgatan mot torget, precis som jag själv gick den gången, så analyserar vi vad vi ser på vägen dit. Jag vet inte vad som håller på att hända med den här byggnaden. Förhoppningsvis en fasadrenovering, men det här stuprören, kunde man inte gjort det på ett omsorgsfullare sätt än det här? Liksom, kom igen. Det är dessvärre mestadels funkisblock på Kungsgatan, när man kommer från det här hållet i alla fall. Men något som jag uppskattar vid stadsplanering i kustmiljöer är när man gör så att gatorna som går mellan husen leder direkt ut mot en öppen utsikt och vägar ner till havet, även när det är tätt. Och det finns här till en viss del, men ofta i form av torftiga, gråa och anonyma gränder som dessa. Hade jag aldrig varit här personligen och enbart känt till Lysekil genom hur staden marknadsförs, hade jag aldrig trott att det här var Lysekil. Men det här är den bittra sanningen. Och det sätt som vi konstant fortsätter att bygga på, men samtidigt försöker sopa in under mattan i Sverige. En verkligt mystisk dynamik. Men nu fortsätter vi in på torget istället. Och tack och lov så finns ju hotellet kvar. Parken. Och följer man sedan Kungsgatan neråt så finns en hel del äldre arkitektur kvar. Och till slut hamnar man i det historiska och mysiga Gamla stan. Men notera detta hus som vetter mot torget. Det här är vad jag kallar SFD. Svensk funkisdepp. Jag bävade faktiskt inför att leta fram bilder från vad som stod här innan. Men det här praktfulla och färgglada huset stod på platsen först. Vid brand eller annan naturlig förstörelse, bygg något nytt på samma plats om inget går att rädda. Men det här Fred Flinta huset har noll trevnad, noll anpassning till Lysekil och noll värdighet att byggas vid Kungstorget, om ni frågar mig. Och det ena huset är värre än det andra. Mörka tunnlar, öde grå fasader, en fullkomlig brist på allt som är Lysekil i arkitekturen. Och just den sorts område som man håller sig borta ifrån att vistas omkring, om man inte verkligen måste. Något som stöter mig särskilt arkitektoniskt sett är när skolor och läroinstituts utseende utförs
helt utan just dess ändamål och barn och ungdomar i åtanke. I princip så bockar man bara av de rutor som är minimum för att det ska uppfylla regler och standarder. Och sen inget mer och inget mindre. Gullmarsskolan som byggdes i början på 50-talet är ett tidstypiskt fall av platslös och anonym svensk funkis. Till utsidan sett, inte helt olikt en rostig lagerlokal eller något anonymt kontorshus i vilket industriområde som helst, var i världen som helst. Det finns inget här som egentligen påminner om Lysekil eller Bohuslän. Dess räfflade plåtfasader är rostiga, misshandlade och tillbyggnaderna som hör till skolan är i princip en lektion i dysterhet som funktionalismen så ofta är. Kolla på fasaderna i det här nedgångna industriområdet strax utanför Lysekil. Det ser nästan likadana ut som Gullmarsskolan i Lysekils centrum och det är inte ett gott tecken. Badhusberget i Lysekil var en del av miljonprojektet i början på 70-talet. Arkitektoniskt är det inte mycket att orera om egentligen och på något sätt synd att denna vackra klippiga höjd trots protester från lokalbefolkningen plattades ut och blev genomförd i funkisstil. Om jag ska vara ärlig är området estetiskt något bättre än många andra miljonprojekt och funkisområden som jag har sett. Absolut ingen pärla i någon betydelse, men det kunde varit så mycket värre. Ändå lider området av samma sorts symptom som många andra miljonprojekt gör. Enligt segregationsbarometern från 2020 råder ännu stora socioekonomiska utmaningar här. Nämnas bör dock att Lysekil under flera decennier gjort stora satsningar och insatser på Badhusberget för att öka trygghet, gemenskap och trevnad som både kort och långsiktigt faktiskt förbättrat området på många olika sätt. Och det är också mer än vad man kan säga om många andra miljonprojektsområden i Sverige. Men vad sägs om en paus nu? Vi tar och vilar ögonen på det riktiga Lysekil, där vi slipper se funkis. Det som modernismen och egentligen den större delen av all ny bebyggelse och arkitektur i Lysekil och Bohuslän överlag ofta misslyckas med är hänsyn och anpassning till västkustens natur och de principer som den äldre arkitekturen är byggd på och i samklang med. Det finns praktiska anledningar till varför det är byggt som det är i dessa miljöer och det har blivit bland Sveriges mest idylliska, vackraste och mest älskade områden någonsin. Helt utan högutbildade stadsplanerare och prestigefyllda arkitektkontor, skapat endast av naturligt svenskt kustliv. Följande är inspirerat av Maria Rutgerssons examensarbete angående arkitektonisk varsamhet i Bohuslän. Och jag rekommenderar starkt att besöka hennes hemsida, läsa och dela hennes verk. Se länkarna till henne och hennes arbete i beskrivningen nedan. Den äldre arkitekturen i Lysekil och Bohuslän har hundratals år av tradition och praktiskt byggande inuti sig. Förenat med hänsyn till och ändamålsenligt med naturen, fisket och livet i Bohuslän överlag. Det tydligaste exemplet är hur den äldre bebyggelsen varsamt och mjukt följer topografin och bergets formationer. Husgrunderna är anpassade efter västkustlandskapets klippor och hällar så att det följer med höjdskillnaderna utan att skada dem. Bergsknallarna och marken undertill bevaras. Och även om det vid första anblick kan se ut som att många områden är byggda
ja, lite huller om buller, så är det faktiskt välplanerade. Varenda område med sina trånga gränder och gator är utfört med det praktiska i åtanke. Vind, solljus, kommunikationsstråk, närhet till båt och bryggor och så vidare. Så varför tar jag då upp allt detta? Jo, det är för att både modernismen och dagens villabyggande som utförs i Lysekil och Bohuslän ignorerar dessa grundläggande aspekter. Istället för att bygga vid bergets fot, som man gjorde förr i tiden, så man får skydd av bergen och då även inte konkurrerar med bergets skala och låter naturens former ligga till grund för områden, vill man idag istället ofta bygga högst upp, på bergets topp, på grund av ytliga ting som att ha bäst utsikt i hela området eller skapa supereftertraktade bostäder med höga vinstmarginaler. Detta resulterar i en uppsjö av misstag. Som att man spränger bort bergstoppar och hällar som tidigare var en del av naturens egna skyline för att sedan plana ut den och gjuta betongplattor att bygga husen på. Så istället för att bygga så att det unika västkustlandskapets former och rörelser bevaras och låta silhuetter och skylines skapas av naturen, så ersätter vi det med silhuetter och skylines från tondöva skrytbyggen. Och dessa för västkusten unika berg och klippor och former, de får man aldrig tillbaka. Även om husen så småningom skulle rivas och grunden skulle tas bort, är ju det enda som är kvar då ett tillplattat berg med ett rektangulärt hål i. Och som inte det vore nog så ska det också dras fram nya vägar till de här husen som ligger högt uppe på de här bergen, vilket även det, med dagens moderna metoder, skapar onödigt mycket skada i bergslandskapen. Till arkitekturen sett finns också viktiga saker man bör ta i akt vid ny bebyggelse. Men som till största del antingen glöms bort, rent utav ignoreras, eller som man kanske misslyckas med bara för att man kanske inte ens visste bättre. Ett exempel är att antingen bortse från, eller bara se ytligt på begreppet bohuslänsk stil. Och tro att det räcker med att bara måla vitt, slänga på ett rött tegeltak, hänga på några fönster med fuskspröjs och ja, sen kasta in handduken. Istället för att förstå vad det egentligen är för något. Poängen är dock inte heller att man ska behöva lägga ner åratal av undersökning eller att man ska göra exakta kopior av den äldre bebyggelsen. Det handlar bara om att skaffa lite kött på benen innan man sätter ner spaden. Det är ofta allt som behövs. För även ny bebyggelse får ju vara kreativ. Det handlar bara om den där lilla bemödningen om att lära sig lite om orten först. Lägg märke till fasaden på det här huset. Jag vet inte om det här är något exklusivt för just Lysekil eller något som jag själv kanske bara inte lagt märke till förut. Men den här sortens fasad är uppenbarligen populär här. Jag vet inte hur jag ska beskriva den, men det ser nästan ut som att snickarna har glömt att montera dit den riktiga fasaden. Jag tycker att det ser väldigt märkligt ut. Alltså varken snyggt eller fult, bara egendomligt. Är det någon som vet vad det här materialet heter eller vad det är gjort av, får ni jättegärna berätta det i kommentarsfältet. Här är en bild längs Hamngatan, vid vattnet, men innan ombyggnation. De gula husen till vänster är alltså borta nu och jag vet inte exakt vad det var för något, men min kritik gäller alltså inte de här, utan det som kom efter. Jag räknar ner. 3, 2, 1. Alltså, det är så plottrigt. Jag vet inte ens vad jag ser på här för något. Var börjar det ena huset och var slutar det andra? Sitter de ihop och liksom vad är vad? Jag har ingen aning. Jag ogillar den här sortens arkitektur för ögonen kan liksom knappt registrera vad som är vad ens. Det är inte fult egentligen, det är bara störigt. En plottrig röra av rätblocksformer och vassa kanter. Och på ett sätt är det väl kul att även stilar och formspråk som detta får sitt utrymme, men varför just på Hamngatan i Lysekil? Kanske ännu ett exempel på hur man skapar fullkomligt onödiga kontraster och inga försök alls till harmonisering eller anpassning till omgivningen. 2014 utförde Statistiska centralbyrån en ökänd medborgarundersökning angående hur nöjda folk var med sin kommun.
Men mer än hälften av Sveriges kommuner valde dock att inte ens delta, troligen i fruktan att riskera tilldelas ett dåligt rykte eller tappa ansikte på något sätt. Men av de kvarvarande deltagarna stod Lysekil ut från mängden, där över en tredjedel av invånarna upplevde en stor missnöjdhet, och kommunen fick också sämst betyg av alla inom trygghet och arbetsmöjligheter. Många anser att kommunen länge har misskött Lysekil, kanske mest ekonomiskt men även socialt och arkitektoniskt, då negativ statistik i form av otrygghet, segregation med mera har ökat särskilt i mitten av 2010-talet. Funktionalismen verkar även den ha ett stadigt grepp om staden, och det tror jag har en påverkan som tyvärr limmar ihop flera aspekter av den negativa utvecklingen. För Lysekil lär det delvis i alla fall ha att göra med trycket på att få hit fler permanent boende. Staden har ju alltid varit lite smått beroende av turism, och det är väl en förträfflig idé, hypotetiskt, att få hit mer permanentboende. Men om det ska göras bara för sakens skull, och det ska gå snabbt, då lär det leda till just den sortens negativa utveckling som folket yppade i undersökningen. För när pressen ligger på, och allt ska gå fort och billigt till, då blir det inte bra. Och arkitektoniskt sett så blir det, kan jag få en trumvirvel? SFD, svensk funkisdepp, och sen följer tidigare nämnda bagage med än en gång, och historien upprepas, istället för att bara låta saker och ting ske naturligt, kontrollerat och genomtänkt. När stadsplaneringen hamnar i andra hand, eller till och med i fel händer helt och hållet, då kan även ett så drömskt ställe som Lysekil förvandlas, eller ska jag säga förvanskas, av funkisens enformiga och trista formspråk. Lysekil har dock inte förlorat sin skönhet helt och hållet, som vi redan sett flera gånger, och har som tur är mycket kvar av den äldre bebyggelsen. För det är ju när man vistas i just den sortens områden man blir påmind om varför man åkte till just Lysekil. Så låt oss värna om västkusten och Lysekil, och inte ge tummen upp eller stå helt likgiltiga till vilken sorts bebyggelse som helst. Utan kontakta era lokalpolitiker, lämna in yttringar inför nybyggnationer och så vidare. Håll er informerade, för även småskaligt engagemang kan leda till mycket större påverkan än ni tror. Men med detta så har vi nått filmens slut. Stort tack för att ni tittade, och glöm inte att prenumerera, gilla och dela videon. Tack för mig, och ha en bra dag.